Färjan 3 presenterar Glenn och jakten på den försvunna dörren. Glenn är här inne eller? Glenn! Glenn! Var är dörren då? Var är Glenn? Nej! Men är han i kaffesänkan då kanske? Här. Hej, var är dörren? Har du sett Glenn? Har du sett Glenn? Caroline, vad är det? Ditt... Här. Vad håller han på med? Färjan 3, den sista resan. Måndag klockan 8 i kanal 5.